På Canvas Commons kan du snabbt och smidigt hämta material till din kurs. Du börjar med att klicka här där det står Commons. Och det går att söka här uppe på namn, författare eller lärosäte om du vet exakt vad du är ute efter. Men om du vill titta efter lite vad som finns så tycker jag att ett smart sätt är att välja att filtrera. Och sen föreslår jag att du tittar efter om du har tillgång till Sunet LMS som är det svenska samarbetet kring Canvas. Och då kan du rulla igenom och se vad det finns för någonting. Att hämta in en hel modul är ett praktiskt och smidigt sätt att få ett material som håller ihop och som också går att anpassa. Och jag tar en titt på den här som heter Att filma. Och då kommer det upp en förhandsgranskning här. Och här går det faktiskt att titta igenom hela modulen och se vad den innehåller för någonting. Och det här ser ut precis som det jag behöver. Och för att då hämta detta till kursen så klickar du på Importera, ladda ner. Och så markerar du den eller de kurser som du vill ha in dig i. Och om du nu som jag har en förfärlig massa kurser så går det jättebra att söka här uppe. Och det är den här kursen jag skulle vilja hämta till, så jag markerar den. Och sen så klickar jag på Importera till kurs. Nu händer det inte så mycket här, mer än att det står att importen har startat så att det kan ta en stund att se ändringarna. Och så vitt jag vet får man ingen klarsignal, utan jag får helt enkelt vänta en liten stund. Och när jag tror att det skulle kunna vara klart, då tar jag och hoppar över till kursen och tittar om materialet har kommit in. Det var en modul, så den borde ha lagt sig allra längst ner här. Och titta, här har jag fått in materialet. Och nu när jag har fått in det här materialet i kursen så kan jag jobba med det som precis vilken annan modul som helst. Jag tänkte jag ska börja med att döpa om modulen, för den ligger ju liksom lite utöver mitt riktiga kursinnehåll. Så jag klickar på prickarna här och sen så väljer jag att jag vill redigera. Och så döper jag om den till. Och sen kan jag gå igenom och ändra ifall det är något som behöver ändras. Lägga till om det är något jag vill lägga till eller ta bort om det är något jag vill ta bort. Den här är bara en information till läraren och den är opublicerad. Så jag kan helt enkelt välja att plocka bort den efter att jag har läst den. Så välkommen att utforska vad som finns på Canvas Commons.